ville bestille en stor cola. En Coca-Cola, en stor Coca-Cola. Och en McFeast började bara. McFeast var en. Och en dubbel cheeseburgare. Ja. Och två vanliga. Två vanliga. Ja. Och en Christmas cheeseburgare bara. Och glöm inte Coca-Cola. Och en stor Cola Zero. Och en stor cola och en stor cola zero. Ja, ja, men glöm inte Coca-Cola. Glöm inte Coca-Cola. Ja, det är bra så. 189 kronor, det är säkert. Ja, glöm inte Coca-Cola. Och